Fuck you! Bro, you are stupid, bro. Bro, Ukraine is stupid. Thank you.
Born, bro, Germany. Bro, it's red. Red, bro. You see red? Okay, you and your bad English. Drive and shut up. Thank you.
920, you can drive in. 920, drive in. You can drive in. Drive in, 920. Aika Tadieva, drive in. Drive in. Before. Oh, no, I didn't get it. Fuck up, fuck up. I have no life because I'm the only thing. I'm playing Eurotruck with 14 year olds. Idiot, can you speak properly? Aha, can speak. Ja, iemand dat. Kebab. Lada. Egyébként te hol vagy? İleride git trafik ne ya? Ne oluyor abi? İlerisi açık, biz niye duruyoruz? Ya şu Skoda'ya bak ya. Aa, öyle miymiş kanka, tamam.
keep your distance. Amınıza çakarım bak. Yol aç, yol aç. Oğlum kakışma amına koydum. Biriniz geçsin önünüze ya. Bir yol verseniz, biri bir izin verse. Dümdüz gidiyorum ben. Selamünaleyküm Habibi.
fuck are you doing? You're undercutting me, man. What the fuck? Men kör, din jävla tur! Halal! Halal mode! Halal mode! Turki, Turki! Buona sera! Maniac! Maniac! Maniac in my house! Shulia, maniac! Türkler bundan ama... Türkler bundan çok koymuş galiba. Dondan Turki, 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 Turki! ¡Serás idiota! ¿Qué estoy pasando? Ya... TB, you can... ¡Martín! ¡Martín! ¡Niklas! ¡Martín! ¡Tiena, Martín! ¡Shit! ¡Voices, shit! ¡Focus! ¡Voices, shit! Madre, me hizo daño este 21 del camión. ¡What the fuck! Martín, ¿vos sitter du fast någonstans? Martin, var är du någonstans? Och jag är. Jag har precis svängt av den stora vägen. Jag har precis svängt av den lilla vägen. Okej, okej. Vi är till. Hello, girl! Parece que o mundo vai ser acabado. É o cabo só da linda do peito. É o cadozinho. Quando chega lá embaixo, o cabo da linda do rapaz rufado.
gata aqui, tá aí. Martin. Buskis, Bruski Slayer. Hello. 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 I don't speak Swedish. Nej, du spelar pratet. Hej, va? Du är bra. Sorry, vart är ni någonstans? Vi är
Precis, på ingången. Vilka ingången till Kalaisis här. Ja, jag svänger snart ner till det. Jävlar, han flög upp i luften. Jack! Åh, gud, nu kör in i mig. Alltså, alltså, Abdullah, kom och hjälp mig. Gud. Hallå. Det kommer slora in i mig. Men vi syns där nere, jag ska bara byta ut till min företagslastbil. Ja, ja, det är Martin. Ja, okej. Okay. Nu är jag tillbaka. Ja, men det är bra. Vad sa du för någonting? Han är gay. Jag är tillbaka. Jag är tillbaka. Okej. Okay. Vad har du för epa? En Scania 113. Jävlar! Fy fan vad coolt. Epa? Har du last? Ja. Ja. Är den vabis eller? Vad sa du? Sorry. Är det en vabis eller? Jag tror det är det, ja. Fan vad coolt alltså.